Davis, is it okay? Oh, I can do. What was that? Lite på. Håll emot dig, grabben. Glöm inte även Bruce. Fiskar i vänner, inte mat. Jag ska ha fisk till mina. Du får vara om från steg ett. Det måste finnas en flyktväg. Vem är det? Doris, hjälp mig hitta en väg ut. Tyvärr, du får komma tillbaka senare. Vi försöker fly. Okej, det finns ingen utväg, men det måste det finnas. Där står något. Evakuering, vilket namn. Lustigt nog står det precis som evakuering. Se fort. Nej, Brucey. Vänta lite, du kan läsa. Kan jag läsa? Ja, jag kan läsa. Vill här och läs den här. Det är inget illa, men han fick använda kontakt med sin farsa. Nej, det stoppar. Nej, Bruce, nej. Ursäkta, Bruce, hörni. Han är faktiskt en bra grabb. Jag måste ha cyklopet. Ska du ha cyklopet? Oh nej, Rose. Nej. Det. Simba mot. Åh, är partiet slut?